Härligt att ni har hittat hit till Blekinge Runt, som är Musik i Blekinge och Regions Blekinges satsning på att få ut så mycket kultur och låt fram musik till hela länet, ja, helst hela världen egentligen faktiskt. Och idag har turen kommit till Pingstkyrkan i Karlskrona, en fantastiskt fin konsertlokal där vi ska lyssna på gospelkören By Mercy. Och det är under ledning av Bernice Nilsson och ljudproduktionen, Kristoffer Jernberg, bildproduktion, Jon Sommarhage Rosengren och online-redigering Martin Rosengren. Ta njut nu. I've been living in a lie, thinking that I am strong, that I don't need you to get along. But I'm empty, I am weak, a lost soul, no control. My heart's aching inside, my heart's bleeding, bleeding open wide. But I can hear what you're telling me, so hold. No, I'm not weak of my soul. You got control. My heart's not aching inside. My heart's not bleeding, not beating open wide. And I can hear what you're telling me, Lord. So hold on, hold on, be strong. Hjärtligt välkommen, du som sitter där hemma och nu har framför dig, som du kanske noterade i första sången som heter Fire, så har du framför dig gospel. Gospel, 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 som handlar om hopp. Och det vi i Kören By Mercy vill bara ge dig en gnutta av, det är hopp, det är glädje och en tro på framtiden. Paula Gullbing heter jag och kommer guida lite grann genom den här sköna konserten som vi tänker bjuda er på. Sångerna som kommer nu heter Jesus is a Rock
Och därefter så drar vi direkt vidare till en annan sång som heter My Desire. Håll till godo. Thank you.
något särskilt med gospel, Stina? Ja, det är det verkligen. Det är liksom ta tag i en. Man känner det i hela kroppen och man blir ju väldigt glad. Alltså, hur länge har du sjungit gospel? Och varför väljer du just denna formen av sång? Man kan sjunga så mycket. Ja, alltså jag har nog sjungit sedan jag var liten. Och så där är det ju att man sjungit i olika körer och sådär. Men jag har ju sjungit väldigt länge i gospelkör. Alltså, ja, det börjar nog bli tvåsiffrigt nu. Så att jag känner att man, ja, man börjar bli lite tåren. Men det goda med gospel är att alla kan sjunga och alla kan vara med. Och att man verkligen får glädjas på ett sätt som är speciellt. Och när man sjunger så får man någonting. Men man ger också någonting. Det tycker jag är så kul till andra. Ja, men eller hur? Mm. Alltså, jag sjunger olika saker och du gör det med. Men det är något speciellt med att sjunga tillsammans. Det är någonting speciellt med att bara ha det här gänget i ryggen eller stå bredvid och man känner att man tillhör någonting lite större. Ja, det är riktigt roligt. Ja. Och man kan liksom inte få nog av det. Så är det. Det är lite så. Fastän vi då som sagt. Men Stina, vi lovar vi hänger i till det tresiffrigt. Aj, jag lovar. Sen kanske vi. Liksom. Ja, tack härligt. Så hemskt mycket Stina. Tack så mycket. Vi ska fortsätta nu med två ytterligare gospellåtar. Och då har vi Already But Not Yet, som är en underbar, lite skön, sugande gospel. Och sen så fortsätter vi med en låt som heter Sold Out. Och Sold Out, den handlar just om sådär att alltså när man blir fylld av riktig kärlek, som när det handlar om gospel kommer helt ifrån Gud, då är man bara sold out, man har inte plats för någonting annat än bara massa kärlek. Så Already There But Not Yet och Sold Out. Gunga med hemma där du är. Ställ dig upp, gunga med och bara känn det sköna i gospel. Real. When I look around, I see a world that's
tiden går så snabbt när man har roligt. Och jag hoppas verkligen och hela gänget bakom mig önskar att ni har haft lika roligt som vi har haft. Att dela den här stunden med er och få sjunga gospel. Det hade ju inte varit möjligt för oss som kör att sjunga om vi inte hade lite annat bakom oss än de här fantastiska rösterna som alla mina sköna körmedlemmar har här. Men vi har ju ett gäng som spelar lite musik också, lite bakom sådär. Och idag så har vi Anders Nilsson på trummor. Woohoo! Och vi har Ola Aschrum på bas. Mikael Nilsson på gitarr. Och så har vi en av körledarna på piano och det är Anna Strågefors. Och så har vi Christian Eriksen på orgel. Vad vore gospel utan orgel? Och bredvid mig här nu så har vi Benice Nilsson. Välkommen hit. Tack så mycket. Tack att jag fick komma hit. Hur känns det? Vi har ju bara en låt kvar. Ja, alltså det är ju alldeles för kort. Vi skulle kunna hålla på hela kvällen. Exakt. Vi tänker så här, tala om att ni vill ha mer gospel så kommer vi tillbaka twice as long. Ja, ja visst. Absolut. Exakt. Ja, då, visst. And twice as good. Ja, absolut. And twice as blessed. Ja, ja, yes. Amen. Of course. Så, Benice, du leder den här kören. Ja, försöker jag. Tillsammans med Anna. Ja. Hur är det? Vilken ledande fråga. Alltså det finns inget roligare. Man kan vara lite trött och ha haft en liten jobbig dag på jobbet. Och så kommer man hit och så får man så mycket glädje. Så mycket kärlek. Ja, för du får slita rätt hårt med oss. Ja, ibland är det tufft. Vi är lite alltså. Bångstyriga så kan jag säga. Men ni hör ju resultatet. Benice, om det är någon som har suttit nu och känt så här. Alltså det där verkar bara härligt. Men de är lite för bra. Jag undrar om man egentligen får vara med. Hur alla får vara med. Eller hur? Ja. Eller hur, Karin? Alla får vara med. Mm. Alltså oavsett hur man sjunger, oavsett liksom allt. Man får bara vara med. Jajamän. Så och om man vill lyssna på oss mer eller vill vara med, Karin, vad kan man se oss och vad ska man göra? Vi håller ju ganska ofta till här i Pingstkyrkan Karlskrona. Och det är också där man hittar på hemsidan våra kontaktuppgifter. Så det går jättebra att komma hit här. Vi övar ungefär varannan vecka och sen så har vi lite konserter och gudstjänster. Eller hur? Och nu i dessa tider, som man säger, så väljer vi ju att möta er, vår publik, på det här sättet. Och vi är så tacksamma för det. Tack så hemskt mycket, Benice. Du ska få ta plats, för nu så ska vi avsluta med en liten bang. Och det är sången Rejoice. Så nu önskar vi från oss alla här till dig som sitter hemma och ni gungar med, njut. Och jag hoppas att ni har känt mycket hopp, mycket tro och mycket kärlek. Tack från oss i By Mercy. Every tree and every flower reveals a glimpse of your power. And every newborn's a reflection of the creator of perfection. Oh, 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 there's no one like our God. Oh, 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 raise your hands and sing a song of praise. Rejoice in Him, and again I say rejoice. The story of salvation. Where could we find a love that's great?